Oh, jag borde fan shava mig. Jag om någon alltså. Optical Illusion. Tror jag det heter. Heter det så? Jag har mössa på mig för att jag är så jävla lökig. Men det är bara sån jag är. Vi ska hämta min brorsa. Hej, vad händer? What the fuck? Vad gör du? Det är så här, jag gör harakiri-låten här alltså. Lyssna liksom lite så här. Sen får du inte höra mer. Nej. Så där kommer det bästa alltså. Ni kommer älska det alltså. Det kommer bli nice. Nice. Han håller på min harakiri-låt. Harakiri-gubben är han som står och säljer korv i Gamla stan. Fredag, lördagar 22 till 03:30 då fan det är. Han säljer världens starkaste korv och massa andra korv. Han är lite speciell, han är jävligt rolig. Jag diggar han verkligen till 110. Och för er som har följt mig länge och liksom följer mig rätt ofta så vet ni vem han är. Jag brukar hålla på och skoja med grejer han säger. I mina livestreams typ såhär, jävla lirare, what the fuck. Och ta kameran och bli man, bara fuck you. Fuck you. Jag var ju filmad när jag var sån. Och då har vi klippt ut massa såhär grejer som han sa till mig. Och nu är du på att göra en låt av det. Och det blir kommer... nice, det blir nice alltså. Den är, alltså den har suttit en halvtimme och den är, det är fan riktigt cool. Den är typ klar, nej. Alltså. Det här kommer upp på YouTube sen alltså. Ja, det kommer upp på YouTube. Jag vet inte vart det kommer upp, men det kommer att falla upp på YouTube. Ni kommer se det. Det kommer skitbra. Nu ringer det. Men du ska med. Du ska vara med. Jag ska med. Nej, jag blir inspelad här just nu alltså. Framför en kamera alltså. Kom. Ja. What the fuck? Du får inte dra om 10. Jag ska dra då. Ja, inte om 10 i alla fall. Välkommen in här förresten. Tack. Vad fan är det här? Vad gör du? Fan, var det damma? Ja, what the fuck? Har du laddat upp någonting? Vadå? Någon video? Får du någon video? Det är ju vi ska göra nu. Ja, men så vad ska jag göra för video? Jaha, nej men kom nu. Senare. Nu, jag borde shava mig, eller hur? Nej. Inte? Okej, jag skrev till er på Twitter här. Kom hit. Och då skrev jag, skicka mig nya sjuka optical illusion bilder. Vad säger vi? Illusion? Tror du? Yes. Ja, skitsamma. Snabbt sa jag. Och då har jag fått lite grejer här. Och jag tänkte att, alltså jag vet typ inte de här. Men en vet jag. Och den vet inte du. Och du ska klura ut den. Och jag kan säga... Det är min uppgift. Ja, och jag kan säga att det tog mig fan en... Typ en, inte en vecka, men det tog mig några dagar. Jag lade inte ner så jättemycket tid varje dag, men jag lade ner hyfsat. Och det tog mig, min polare, typ några dagar att hitta. Är det en bild? Ja, fast vi ska ju kolla på flera. Om du, alltså, den är gammal. Jag tror de flesta av oss som kollar på den här videon vet vad svaret är. Men, nu ska jag visa. Så jag måste dra igång recording-programmet här. Sätt dig. What the fuck? Okej, vad ska jag göra nu då? Jag ser alltså vad det är. Ja, men vad fan, men vadå, du ser vad det är. Jag är bäst i... Okay. Så, det du ska hitta, du får inte zooma in. Mm. Inte zooma in. Du ska hitta en iPhone. En iPhone ska du hitta. Vad får jag med att hitta den direkt alltså? Det är inte ett skit. Jo, vänta, du kan få en tom Nocco-flaska. Nej, jag har ingen aning. En iPhone! Det är en iPhone här. Alltså, jag kollar på den just nu. Den är svår. Alltså, den är jävligt svår. Men det är liksom... Men ändå. Alltså, är det... Ge mig ledtråd. Är det så här litet eller stort? Alltså, det är ändå... Det är så här... Det är mönster. Den är inte så jätteliten, helt ärligt. Det är en iPhone, liksom. What the fuck? Alltså, vilken iPhone? Typ 4 eller sånt där. Ja. Oh my god, den här är svår alltså. Jag vet att jag gjort en sån här video förut när min bror gjorde så här optical illusion. Jag gjorde också det. Och det var ganska många som uppskattade den. Dock så var det typ i somras jag gjorde det. Det var jävligt länge sedan. Men jag kände för jag är ny. Alltså vad i helvete? Så Theo, vad ska de göra om de vill se mer sånt där? Vad ska jag göra? Ja. Tum upp den jävla videon alltså. Tum upp. Och subscriba och hela faderullan. Ja, det här kommer ju ta ett bra tag alltså. Nej, men kan du säga så alltså, jag hittar inte alltså, förlåt. Nej, men alltså Theo, du har suttit i fucking 2 minuter och det är redan upp. Men hur länge ska man sitta då? Hur länge satt du? Alltså jag satt i flera dagar till. Fuck, ska du se en iPhone här alltså? Ja, det undrar, okej, jag säger att den är på höger sida. Den är på höger sida. Här. Ja. Okej, jag vill säga här, den är där. Ja. Nu har jag fan hjälpt dig med allt typ. Kom igen. Jag känner mig obekväm alltså. Nej men okej. Jag skojar. Du behöver bara kolla på höger sida. Alltså, det är alltså när du väl ser den, alltså, det är typ så här.
Ja, men man känner sig dum i huvudet. Nej, alltså, fast den här gör man typ inte det. Okej, okay, jag säger igen då. Den är ganska högt upp. Va? Högt upp på höger sida. Här? Ja, ja. Är det dum? Va? Nej, men nu får du lägga av. Nej, alltså jag hittar inte. Så kul. Nu ser vi inte hur svårt det är. Uppe i, på höger sida. Ja. Ja, what the fuck, ja, där. Där, alltså shit. Ey, what the fuck, alltså. Ja, erkänn, den här var skit. Det var där var svår, ja. Helvete. Alltså, om inte jag hade sagt inte det, jag kände att du hade suttit i typ en vecka, alltså. Ja, för allt, man ser här, det här är ojämnt. Ja, jag vet. Så går det ojämnt där också. Nu ser du ju liksom, men ja, det, är här, alltså, det är ändå svårt, det är ändå svårt. What the fuck, alltså. Varför rör den här på sig? Ja, det ser ut som att den rör på sig. Ja, det fan, när man kollar. Ja. Vad är det där med saken att göra? Ja, fan, ingen jävla aning, alltså. Oh shit, nej. Vad det är en mindfuck, en sån här svår motherfucker. Ey, jag vet, alltså kolla. Om man tittar uppåt, då är det så att den är. Ja, så, ja, precis, neråt, precis, så precis, är... precis, precis. Så här då. Ja, jag fattar, jag fattar. Ey, vad nice. Men nu ska jag göra en grej. Mm. Och du ska kolla bort. Fast du får typ filma. Och ska jag filma med en del? Eller, ja, du får filma med, men du får kolla bort. Och det jag ska göra, jag ska ta en bild. Bönor, typ. Jävligt spännande. Jävligt spännande. Du får bara. Jag kommer att okej, okay, sådär. Du ska hitta Harakiris ansikte, ja, någonstans i den där lilla bönburken. Du får inte zooma. Va? Jespers söta lilla huvud ska du hitta. Hur mycket har du zoomat? Nu kommer jag på att det här kan bli jävligt svårt, men du får försöka. What the fuck, jag ser det. What the fuck? Ser du? What the fuck? Det där Jesper. Ja, jag måste gå in på Google. Gå in på Google. Den där. Nej. Han får inte lägga upp det här då på. Nej. Nej, kolla, ja, kolla här. Nej, what the fuck. Men wow, jag trodde den här skulle bli svår. Nej, det var fan rolig, alltså. Kolla här, what the fuck. Jag visste inte vart jag skulle lägga den. Du får jobba Jesper då. Ska jag hitta den. På den här då? Ja. På den här då? Ja. Göm Jesper ska jag hitta. Sen liten. Nej, what the fuck, alltså. Du kommer att se, alltså. Det är det. Ja, jag är klar. Är du klar? Ja. Jesper Levin, vart har vi dig? Nej, det här kommer inte bli... Ja, men han är där. Nej, what the fuck? Ja, men det är inte så jävla svårt. Det är inte så jävla svårt, för det är typ 75 subs. Va? 75... Ja, nej, what the fuck? 75 000, Krille. Vad menar du? För jag som inte vet, jag sa i min senaste video, Krille, om du ser det här, kan inte du göra en hälsning på Snapchat när du säger grattis Sampet, det är 75 000 subs, brorsan. Filmar du ens mig? Ja, jag filmar dig. Ja. Och han gjorde den. Han lade ut på Snapchat typ en halvtimme sen. När han sa grattis Sampet till 75 000 subs och bla bla bla. Senast in i helvete Sampa. Grattis till 75 000 subs. Grym jävla kanal. Du var min idol som barn. Bara glida fram att du vet att du kommer lägga dig smart. Fortsätt träna och spela. Fan, tack som fan, Krille. Alltså, jag blev jävligt glad. För det är liksom, det är du som har dragit igång det där 75 000 subs, brorsan. Eller 75 000, brorsan. Ja, sen subs blev det ju för att jag fick 75 000 subs för ett tag sedan. Tack som fan, Krille. Men du skrev 75 subs. Jag har 75 000. Lika mycket som Jocke skulle köpa din kanal för. Nej, jag driver bara. Eller alltså, jag driver inte. Det var ju typ det. Men ska vi avsluta videon här? Ja. Blir det bra? Ja. Blir det bra? Sätt fet jävla avslut nu. Här. Ja, tack som fan för att ni gjorde den här videon. Bam! Tack som fan! Bam! Det var riktigt kul. Hoppas ni digger det. Okej, nej. Det blev jättekonstigt. Oj, vad cringe. Ja, det blev skitkonstigt. Okay. Tack som fan för att ni glodde på den här videon. Om ni diggar den, glöm inte att ge en tumme upp. Ni får jättegärna hjälpa mig med så här fler Optical Illusion-bilder och videos. Jag vill ha nya bilder som har kommit ut 2017.
För jag hittar bara massa gamla och det är svårt att hitta nya. Det kan vara videos också. För jag tycker det är jättekul. Och det är kul att göra videos på också. Så vill ni ha mer, glöm inte att subscriba, prenumerera. Alla, ja, det är samma sak, kommer på. Glöm inte att likea, kommentera, massa shit down below. Följ mig på Instagram, eller till mig på Snapchat. Allting hittar ni i beskrivningen. För det är riktigt, riktigt, riktigt nice som jag brukar säga. Ni får det bra, så hörs vi. Peace out.